Under gårdagskvällen så släppte Leading Edge Materials sin rapport för Q2 i sitt brutna räkenskapsår som sträcker sig från februari till april 2023. Och med mig här i den digitala studion för att kommentera på rapporten har jag Erik Kraft, tillförordnad VD. Välkommen tillbaka. Hej, tack så mycket. Kul att få vara här. För andra kvartalet så kunde ni rapportera ett nettoresultat på minus 1,2 miljoner kanadadollar. Förlusten ökade från fjolårets andra kvartal av 0,8 miljoner kanadadollar. Hur sammanfattar du kvartalet, Erik? Ja, det är egentligen ganska mycket i linje med hur det var för ett år sedan. Skillnaden är att vi i det här kvartalet gav ut optioner för styrelse och ledning, och det gjorde vi det kvartalet innan förra året. Så egentligen jämför man så är det egentligen i linje. Så vi är glada att vi lyckas hålla fortsatt momentum och koll på kostnaderna och så där. Så det är bra, ingen överraskning. Precis, och den här posten den uppgick ju till 700 000 kanadadollar och det är ju ingenting som påverkar ert kassaflöde. Tittar man på kassaflödet så är det en post som justeras bort helt enkelt. Men i kassaflödet så noterade jag att utgifter för prospektering och utforskning har ökat, inte bara från fjolårets Q2 utan också från förra kvartalet i ert Q1. Lite mer än dubblats till och med. Skulle du kunna berätta vad ni gör för aktiviteter just nu? Ja, tack för frågan. Kul att du uppmärksammar det. Vi har ju ett undersökningsprojekt i Rumänien. Vi vann den licensen förra året och vi fick tillstånd att gå in i de här bergen som där har väldigt stora uppgrävda gallerier som har byggts under de sista 60-70 åren. Och där fick vi tillstånd att gå in i januari och vi har avancerat där väldigt snabbt sedan dess. Och det är såklart kostar en del pengar, de som du refererar till där. Och som har rapporterat så i det första där vi gick in så verkar det som att där galleriet går rakt igenom en nickel-kobalt malmkropp. Och sen när man tittat i andra och det som är grävt emellan så ser man att det där förmodligen kan vara en del i ett större system. Och som sagt, höga grades har vi varit medvetna om, men det är ju hoppfullt att det verkar som att det är större och det kan finnas volym och så där. Sen så har vi varit, det finns en gammal urangruva på området, så att det finns uran och så där är ju ingen hemlighet. Och vi gillar uranet där därför att nickel och kobalten sitter ihop med uran. Så egentligen ju mer uran vi stöter på ju bättre är det för nickel och kobalt. Vi mätte upp ganska höga radonvärden och jag tror att vi till och med har ett rumänskt rekord i uppmätta sådana. Myndigheterna var enormt exalterade att vi hade över 20 000 becquerel per kubikmeter och det har så högt aldrig uppmätts innan. Så det gjorde att vi var tvungna att installera ett ventilationssystem. Det är lite lurigt, man måste göra ganska mycket kalkyler och så beställa utrustning och sen får man försöka lista ut vart det här radonet kommer ifrån och så där. Och så det här tog några månader. Dessbättre har det gått bra, så vi har fått ner de här från 20 000 till 300 000, 300 000, 400 000, vilket är ungefär vad man har i en svensk källare om man på granitgrund. Under tiden vi höll på med det där och inte kunde jobba inne i de här gångarna så tog vi tillfället i akt och jobba utomhus. Då har vi gjort 5 stycken exploration trenches som var någonting vi var tvungna att göra enligt vårt förstaårsprogram. Där har vi då upptäckt att vi har väldigt bra basmetallmineralisering, bly, zink, silver som sträcker sig nerifrån vad vi har under jord och hela vägen upp till ytan. Så det är en strike på över 1 kilometer och som du har sett i den här pressreleasen så är det väldigt höga
världen. Så det är intressant. Och där finns det inget uran, så det är en helt annan geologisk förekomst. Så vi håller på att titta ganska mycket på det där. Så det är väldigt tacksamt och kul att utforska där. Också som du nämner så skickade vi samples in situ som har tagits inifrån då, som mäter upp den här fantastiska grejen som du talar om, 30% nickel, vilket är väldigt ovanligt. Och faktum är när vi skickade det där till labbet och då ringde de upp och frågade, men har ni skickat oss malm eller koncentrat? För de 30% är ofta nickelkoncentrat, är bara 20%. Så det är kul och vi kommer fortsätta hålla på där nere ordentligt. Nu så när vi kan jobba inomhus igen så håller geologerna på och gör channel sampling i de här gångarna. Det kommer ha resultat från det om 10 veckor kanske. Och vi har väldigt höga ambitioner med det, så det är kul. Man kan säga att resultaten som har rapporterats hittills är ju faktiskt, vi är nöjda med det, helt i linje med det som vi har sagt innan och som vi hade kände oss att vi vågade hoppas på och sådär. Så att det där är bra. Skulle du kunna berätta mer om det ni också hittade i era undersökningar? Jag tänker specifikt på bly, zink, silver. Men du nämnde där också uran. Pågår det just nu att ni analyserar möjligheterna att även extrahera det? Vill ni extrahera det? Nej, inte uran. Vi har på vårt område en gammal urangruva som är väldigt känd. Avramyanko heter den, som var i drift länge. Och den var... Fyndigheten var utgrävd 1993 och då stängde de den gruvan. Så jag tror att det finns uran i området. Jag tror inte att det är liksom ekonomiskt brytbart. Men som sagt, uran är också en metall. Så det är mer de här mineraliseringarna som kommer upp ifrån jorden. Mm. Kanske inte är ekonomiskt hållbart just för uranets skull. Men gäller det samma bly, zink och silvret? Ja, det här är väldigt intressant och det är någonting vi kommer utröna ordentligt naturligtvis. Det, som du har sett, graden där är ju topp, så att det är bra. Sen är det också så att de här två första målen som vi satte för att börja jobba, det som vi kallar för galleri 4 och galleri 7, det är egentligen inte våra liksom, bästa targets på området. Vi bestämde oss för att börja med dem. Det var administrativa och praktiska skäl varför det var bra att komma igång där. Men egentligen nu under nästa år så kommer vi börja på andra sidan kullen och i ett annat system där som förmodligen är ännu mer lovande. Så att ja, det där är kul. Om vi talar andra sidan Europa då, Voxna-gruvan, vad är det senaste där? Ja, som jag skrev lite i det här kvartalsbrevet så om man tittar på grafit som batterimineral och så ser det väldigt bra ut. Jag tror att om analytiker som räknar på tillgång och efterfrågan och sådär så är att det gapet för grafit är otroligt. Jag tror det är bara litium som ser värre ut och... Så där är ju frågan hur ska det lösa sig. Men priserna på grafit det här året är nere ungefär 20%. Och det är lite i linje med om man ser alla pratar om det är stor potentiell underskott på nickel också och koppar. Och alla de metallerna är nere också i år. Och det är väl lite att det är en industriell inbromsning och problem i Kina mycket och sådär som så det har mindre efterfrågan. Men vi håller ju boxarna på care and maintenance och i och med att den är byggd och sådär så det går ju relativt snabbt och med relativt lite capex och sätta igång produktionen där. Vi är glada att vi inte har gjort det riktigt ännu nu med de prissignalerna som har varit dåliga. Men när det förändras så går det snabbt att få igång den. Och det där är intressant. Boxarna är en väldigt värdefull och unik tillgång som jag tror är mer sällsynt nu. Det är den enda byggda grafitgruvan i EU och som sagt det kommer bli mycket diskussioner om
vart är anodmaterialet producerat och hur mycket koldioxid har släppts ut och så vidare och så vidare. Och där vet vi att vi har en väldigt bra tillgång. Så vi följer grafitmarknaden väldigt, väldigt noga för att låta det bestämma lite hur vi ska göra. Och de här metallerna är ju kända som sällsynta jordartsmetaller som är viktiga för den gröna omställningen. Och de nämnda diskussioner kommer att genomföras i EU. Det pågår ju redan diskussioner och pratade om det här sist i Q1 här när du var här och intervjuades. Och det skedde ju stora EU-initiativ inom gruvbranschen. Skulle du kunna ge oss en uppdatering på hur diskussionerna fortgår? Ja, det gjorde det, och jag ska säga att om det är ännu mera nu och får väldigt kraft och momentum i de här initiativen, så Critical Raw Materials Act, vad jag hör är att det känns som att alla verkar överens om det, och det är positivt. Och sen är det massor med nya initiativ på gång, och bland annat med reda pengar för att satsa i det här, och så som jag skrev där lite att det är en tysk förslag på gång som vill ge ett par miljarder euro för att utveckla sådana här. Frankrike har liknande. Jag ser även att mindre länder i EU har liknande. Och här är det ju för oss som är inne i det här, så är det att det är inte så att det finns jättemånga bra projekt i EU. Så någonstans det känns nu som att det kommer finnas mera pengar än en bra projekt. Men det är positivt. Hoppas att det kommer stimulera till mycket, mycket mera aktivitet inom det vi håller på med i Europa. Vi har ju lite catch-up med Kina och Asien, så att det är bra. Då får jag önska dig stort lycka till, Erik Kraft, VD på Leading Edge Materials. Tack, glad midsommar!